Det är två skillnader mellan, mellan den svenska och den danska ligafotbollen. Och det är lägsta nivån som är den största skillnaden. Men sen är det också typen av fotboll som spelas i Danmark. Är ju mer intensiv, lite mer fysisk. Vi går lite fortare, mer duellspel. Och det tror jag passar lite bättre i Europa. Mm. Jag vet ju själv från min tid i Malmö när vi spelade i Europa så var det ju lite mer fokus på, vi bytte ofta till en fembackslinje, lite mer fokus på kanske lite rakare spel och göra det till en lite mer kamp. Jag tycker att det finns många lag i Sverige som är väldigt skickliga på den taktiska biten, många duktiga individuella spelare och det ska vara fint och nätt spel men jag tror det kan vara tufft att gå ut i Europa och försöka spela den typen mm. av spel därför att där finns det också bra spelare. Ja.